Tjena allihopa, Sniff94 är tillbaka och idag så ska jag snacka om mitt 2011. Och ja, jag spelar lite Call of Duty Modern Warfare 3 Village. Jag kör med AK-47 igen. Jag tror jag hade en sån gameplay förut där. Det var typ när jag visade något jävla hack eller något sånt där. Men ja, som sagt, det här jävla vapnet, det är typ stört. Det äger verkligen på riktigt alltså. Så det rekommenderar jag att ni använder. Jag vet inte vad jag använder för ett test, men jag tror faktiskt inte jag kör med någon just för tillfället. Och ja, om ni förlåter mig så ska jag fan ta mig logga in på lite League of Legends just nu. För jag känner att jag behöver göra något annat medan jag snackar. Och ja, jag ska berätta om mitt 2011 och var ska jag börja. Det har varit en av de mest, det har varit det bästa året i mitt liv egentligen faktiskt. Det har varit helt otroligt bra. Det har varit några dåliga saker, så jag faktiskt tänker gå in på lite vad det har varit. Och det kan ni ha kanske märkt också. Men vi ska ju börja, vi kan börja gå året från början till slut. I början, ja, i februari, januari där. Ja, då fick en shoutout utav Xjobs, vilket höjde min channel fruktansvärt mycket. Och vilket jag har fått nya fans som jag är riktigt stolt över och att jag har liksom. Jag har hittat även nya subscribers, mycket, mycket många. Så det är uppemot 900 subscribers nu och wow, säger jag bara. Jag kommer aldrig sluta ge er den content ni vill ha. Och jag känner att folk som dyker in till min kanal har sagt till mig personligen att de subscribar mig för att jag är mig själv. Jag håller inte på att göra massa saker att jag är någon annan eller något. Visst, jag har en annan stil när det kommer. Alltså, vi alla commentators, vi har alltid våran sorts personlighet när vi gör videos. Nej, om ni skulle snacka med mig i Skype nu skulle jag inte låta så här glad eller typ så här, utan jag är ganska dyster så här, typ lite så här. Det beror på vilka jag snackar med. Men en del gråter över att jag inte snackar med folk på Skype. Men alltså, du säger på dina videos att du ska snacka med oss. Och så gör du inte det. Men då säger jag bara, herregud, vi kan väl skriva ändå. Tänk om jag hade fått chansen att skriva till exempel någon som jag är fan av. Till exempel DJ Blend, någon av Monster Cat, kanske Athene. Men får jag skriva till han någon gång? Får jag svara han någon gång? Nej. Alltså, ni ska vara glada att jag ändå faktiskt skriver tillbaka till er när ni vill något. Och tänk på det också. Att skriv helst inte så här, skriv spela MV3, MV2, snälla, jag vill spela det. Se så här istället. Om jag är inne på ett spel, då är det jag spelar och då kan ingen få mig att spela något annat. Så om jag skulle hoppa in i MV3, om ni ser att jag hoppar in i MV3, då kan ni börja spam, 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 spam. Då kan ni skriva typ, hej, ska vi spela? Kom igen nu. Men helst inte när jag spelar andra spel. Så att respektera helst det. Jag skulle verkligen uppskatta det om ni lyssnar på mig när jag säger det verkligen. För det är ganska jobbigt. Men åtminstone, enough said, det här var om mitt år då. Och annat som hänt i år är att min channel har stigit väldigt mycket i antal subscribers, vilket också innebär lite mer views. Och jag är jätteglad för det, alla de här jävla thumbs up och sådär. Jag uppskattar varenda en av dem. Jag vet att många säger så hela tiden, jag uppskattar att du thumbs upar, ja, det är mitt liv. Men alltså, helt seriöst, thumbs up betyder ingenting för mig. Det bara betyder att ni gillade videon. Jag får inga pengar, jag vill inte ha pengar. Så liksom, var glada. Nej, ni kommenterar, jag läser varenda meddelande förutom... jag läser varenda meddelande, men jag kan inte replya till alla. För hur skriver man till en människa som skriver så här? Åh gud, jag älskar dig! Åh, du är så jävla bäst, fy fan vad den här videon var grym! Jag menar, okej, det var bra kommentar, jag älskar den. Men jag kan inte replya till den. Så, ifall om ni skulle undra varför jag inte skriver tillbaka. Jag läser varenda kommentar, det finns ingen kommentar jag missar. Så... ja, det ska ni verkligen veta. Och nu ringer någon jävla fanboy. Emma Hjärta Hjärta. Nej, det är ingen tjej, så fuck det. För att återgå till det. En annan grej som hände det här året. Vilket var väldigt weird, för det har aldrig hänt mig förr. Jag har faktiskt varit kär i verkligheten. Och det tog lite på mina krafter när jag kommer till att göra videos. Det var i somras. Så vart jag kär i en tjej. Men
om ni vill höra mer om den här storyn så är det bara att skriva en kommentar att ni vill kanske lyssna lite på hur det var med min så kallade kärlek, hur det gick och sånt där. Jag kan snacka om det om ni vill. Det gör jag med nöje, alltså. Det är bara att skriva en kommentar om ni vill att jag ska göra det liksom. Och ja, jag har varit också väldigt in på det här med musik när jag kommer till techno. Väldigt mycket dubstep har jag lärt mig att lyssna på. Monster Cat som jag upptäckte i somras, som ni hör nu. Yeah. Nej, jag kan inte sjunga. Okay, jag kommer inte ihåg texten. Men i alla fall. Ja, som sagt, mitt 2011 har varit helt lysande. Jag hoppas era 2011 har varit riktigt jävla roligt med mycket roliga stunder tillsammans med vänner, roliga stunder i spel. Själv var ju äntligen mina 10 level 85-er. Videon kommer komma upp imorgon. Ni får se det med egna ögon. Och jag kommer få mycket hat för det, jag kommer få det. Det finns mycket avundsjukt folk som bara, är du nerd? Bara, men jaha. Säger du det? Det var liksom, vad fan är klart, man, när man levlar så levlar man liksom. Just i MV3 så är mitt mål att få alla jävla guldkammos. Jag har inte fått det än, men jag är på god väg. Jag är på snipers just nu, faktiskt. Ja, så att jag har, alltså, förväntningar av 2012 är ju framförallt att världen ska gå under. Det är liksom, det är ju en fördel liksom, så jag kan liksom fortsätta göra videos, men ja, jag tror inte riktigt chansen är så jävla stor. Jag tror inte riktigt att om vi räknar ner så här bara 3, 2, 1. Jag tror inte det lär hända. Så att nej, det är ingen 2011 nedgång. Vi kan alla kan leva och må bra som vanligt, som alltid. Men ja, vi får hoppas att 2011 blir också ett bra år för Sverige och världen över, EU, allt. Vi får, vet, en gamer bryr sig också om livet, vet du. Det är inte, gamer har fått så jävla dålig stereotypisk jävla insikt som vi inte bryr oss om någonting. Vi skiter i tjejer, vi skiter i livet. Ja, det är jävla bullshit, är det. Såna är vi inte. Eller hur? Det håller ni väl ändå med om. Nog om mig, jag spelar i fan mycket som helst, i alla fall. Som sagt, ni har subscribat för att ni ska få höra mig snacka så här normalt. Normal som jag är. Och jag hoppas att det är det ni gillar. Och jag förlåter alla mina engelska fans för detta. Att jag gjorde det här på svenska. Men ja, ni kommer få videos ni med, engelsmän. Fan vad den låten är bra. Ooh. Got me going crazy. Like I'm using my mind. You can use it sometimes on my spine. You take... Nej, men fan, jag glömmer texten, helvete. I alla fall, puss på er allihopa och ha en riktigt bra nyår. Från mig till er, och kolla gärna på min nya YouTube-background. Den var jättegrym tycker jag. Ha det gött. Puss på er allihopa.